Bronsen og den formen din, ja, Jon Olav, så er det her imponerende. Er den låg? Ja, det høres ikke som hvis jeg går i gul. Det er småsjukt, jeg er pekt småsjukt. Bra, det er småsjukt. Ja, ikke sant. Det skal ikke noe jeg. Det var to kamper, så vi kan bra enn Mikko med noe sex i en bil. Ja, det var fin trøst der. Ja, for det er. Ja, jeg vil bare si det, det er tydelig godt. Det er så verkt å gjøre det. Hva faen er det? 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 Ja, men også, vet jeg, også er på gang til landet andre siden, så er det jo ikke mye. Ja. Han er bra, at det skjer, ja. Utbølg. For personen har også ringt, ikke bare det. Det er greit å prise henne litt, og du mener, så vil du se. Tre ganger Jon Olav, det. Remaining. Det er ikke noe å maskere, for det er ikke noe.
Det är nog skapsfullt. Vart är det? 220.
Vi tog 20. Det är väldigt dyrt. Ja, så man kan kasta en skiva. Ja, det är det. 11. 20, det blir 10. Har du haft 22? Visst ett tag vi sa 22 då? Ja, och ja. Ja, då sköter jag mig. Du kikar eld i kant. 18 för Mikael. Nej, 18. Och 29, 20. 29? Ja. 4 i mig. 10 i rest. Du blir sprängd för att ta bort jorden. Nej, det är jämnt. Jag har en ganska ont. Jag snittar då. Jag snittar vid några under 20. Jag är 20 med. Jag kan säga. Bra om vi sa. Ja. Hej, hej. Monica Binda. Game on. Hej, hej. Okej, okay, jag är en gej. Så vi. Ja. Det här blir jag roligare än det. Den här hunden är vit i det här. Det här är som håll. 22. Åh, vad står på han nu? Sen ser han ut. Åh, vad står på han? Visst är man har annars åkt ut. Frälde. Och på filmen inte alla. Ja, den inte. Det var den där jag hette. Men det gick ju. Det som är tagligt, det måste komma ut igen. Tjärn har blivit ut sig själv. Nej, nej, nej. Tackar inte jag. Den är öppen. Bonusfilen. Advantage. Det var ett i. Vad var det?
Det er fint at du begynner å klappe fra den bordet. For noen Toppskåret match. Thank you.
protect them.